Det här är Monica. Hon jobbar på en traditionell bank med moderna banktjänster och kunden i fokus. Välkommen till oss på Ålems Sparbank. Varmt välkomna tillbaka till Studio Kalm FF. We are back, Peter. Så skönt. Ja, verkligen, gott att se dig. Detsamma. Hur har läget varit så här utan Studio Kalm FF? Finns det ett liv utan Studio Kalm FF? Ja, det gör ju det. Vi har ju lite substitut nu som pågår någonstans runt om i Europa så man klarar sig hyfsat på det. Hur många matcher ser, har du sett alla matcher? Nej, inte alla. Jag har sett fler än vad jag trodde jag skulle se. Ja. Och det beror mycket på att det finns folk på läktarna igen som jag bidrar till att det blir lite mer... Ja, det blir lite mer drag runt matcherna. Verkligen. Så att, jag har sett rätt många, det kan jag säga. Jag tänker att dagens avsnitt så kommer vi få prata lite om EM, tycker jag, ändå, och koppla på det på Kalmar FF. Vi ska få prata med klubbchef Marcus Rosenlund och Johan Israelsson som är sportchef i Stocksund, men också allvetare i Allsvenskan. Vi ska ta tempen på honom. Men jag tänker att vi kopplar upp oss mot Böda Sand faktiskt, norra Öland, där vi har vår klubbchef. Titta så bra, det funkar. Hej Marcus! God morgon, god morgon. Har du tid att vara där uppe och inte vara här nu när publiken släpps på allt? Ja, med facit i hand så kanske jag inte skulle varit här. Men man gör sitt bästa. Nej, men det funkar. Tekniken går ju faktiskt att använda uppe med teamsmöten och sådana saker. Men det har varit rätt mycket möten och rätt mycket samtal för att titta liksom på hur vi tar detta vidare nu på ett bra sätt. Vi får hoppas att du i alla fall får lite ledighet innan vi då ställer om och laddar om, för det är ju allsvensk start igen nu på söndag för Kalmar FF del ju, borta, vilket kanske är lite skönt då, givet publikfrågan, men den 12 juli så smäller det här inne på Guldfågeln Arena, och jag kan inte tolka det som något annat än att vi får ta in 3000 pers, är det inte så? Absolut, man får ta in 3000 pers per zon som de har sagt då. Och vi håller på just nu att gå igenom hela Guldfågeln utifrån de nya avståndsdirektiven som har kommit och titta på hur många stolar får vi faktiskt ut, och jag tror att vi kommer landa runt de här 3000 någonstans. Vi har inte en exakt siffra idag, vi kommer ha det i eftermiddag. Och det är för att kunna göra det på ett smittsäkert sätt. Och vi vet ju, som jag har sagt någon gång innan, Guldfågeln är ju fantastiskt fin. Det finns många ingångar, det finns bra mängd toaletter och så vidare. Så att runt 3000 kommer landa, sen om det blir exakt 3 eller blir 2, 9, 50 eller vad det nu blir, det får vi återkomma med. Så att det har vi goda förhoppningar om. Och om man nu vill säkra sin plats då till en 12:e, vad är det som gäller då? Ja, men vi la ut för en dryg vecka sedan att man kan teckna ett årskort på resterande matcher. Det är ju det säkra sättet att liksom säkra sin plats in på Guldfågeln. Skulle det sen bli att vi inte säljer hela vägen upp, utan då kommer vi, som det ser ut idag, kunna släppa några singelbiljetter. Men det måste vi få återkomma med. Vi kommer kommunicera ut allting på hemsidan när vi kommer närmare sanningen. Och vi behöver några timmar, någon dag till på det. Det finns ju ett utrymme att man skulle kunna ta in fler personer än 3000 i de nya rekommendationerna. Vad är det som gör att ni bromsar på 3000? Är det på grund av faciliteten eller vad det handlar om? Ja, det är egentligen utifrån det avståndsdirektivet som har kommit, hur nära man får sitta varandra. Och applicerar vi det på Guldfågeln, då är det så att du blockar så pass många stolar så att då får vi bara ut 3000. Jag hade en förhoppning för någon vecka sedan när vi hade ett annat direktiv som vi gick på, att vi skulle kunna dela in Guldfågeln i två zoner och på så sätt då indirekt kunna titta på 6000 eller någonstans där runt omkring. Men nu när vi har kommit längre i processen ser vi att runt 3000 gissar jag att vi kommer landa på. Utifrån att alla ska ha den ytan runt omkring sig när man sitter där inne. Tror du att det finns risk för nya direktiv? Ja, både ja och nej. Man har väl lärt sig den långa vägen från egentligen augusti förut när jag började, att den informationen du sitter med ena veckan kan förändra sig om det händer någonting i omvärlden. Så att man får vara lyhörd och försöka vara snabbfotad när världen dyker upp. Men nu går vi på de direktiven som vi får till oss just nu, och vi bygger upp allting med placering och alltihopa. Det är ett omfattande arbete, men jag tror att vi är i mål någonstans, som jag sa tidigare, under dagen. Och sen så kommer vi kommunicera på hemsidan så mycket vi kan när vi har detaljinformation att komma ut med. Och om vi släpper publiksfrågan lite och pratar rent om Kalmar FF som organisation. Det har ändå hänt lite här nu de senaste veckorna. Carl Holst, ny säkerhetschef, får ju lite att bita i här med en gång, antar jag. Och en ny SLO i Måns Linge. Kommentar på det?
Nej, men i linje av att Kalle blev anställd här ifrån juli månad så får han inte inneha rollen som SLO, utan då var ju tvungen att gå ut att rekrytera en ny SLO, och det känns jättebra att vi har landat ner i Måns Linge. Samtidigt kommer ju Kalle fortsättningsvis gå bredvid Björn Andersson som har de certifikaten som SEF kräver och ta över fullt ansvar 2022 då. Men det känns bra att vi har både Böna och Kalle inne just i den här delen av året. För det är ganska mycket att tänka på utifrån säkerheten och placeringen och distansen. Att vi behöver mankraft till det. Fotbollslaget Kalmar FF då, hur har det sett ut? Hur man har varit igång i några veckor här nu efter sitt uppehåll? Hur är tempen där? Nej, men jag tycker den känns jättebra. Jag tycker vi presterade bra mot Malmö. Både med liksom den uppställning vi hade, och jag tycker vi gjorde en bra insats mot Djurgården. Så jag tycker att temperaturen i laget känns fin. Och jag ser fram emot att få sparka igång igen mot Varberg. Det har jag gått och längtat efter faktiskt i några veckor. Att få börja sparka lite fotboll själva och inte bara se på EM. Helt rätt. Marcus, vi tackar för dina inspel och önskar dig en fortsatt trevlig dag på soliga Böda Sand. Är det någon sol uppe idag? Ja, men vi inledde ju morgonkvisten med ett monsunregn och blixtstad under. Men jag tittade på prognosen precis. Det ska bli fint eftermiddag, så då blir det träning och beachen och lite avslappning, hoppas jag. Härligt, Marcus. Tack så mycket. Ha det gott. Ha det gott. Hej. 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 Det här är Mariette. Hon jobbar på en traditionell bank med moderna banktjänster och kunden i fokus. Välkommen till oss på Ålands Sparbank. Tillbaka i Studio Kalmar FF. Och vi bara myser här, Peter, du och jag. Absolut. Tillbaka, back on track. Vi ska se om tekniken är med oss, för då har vi kanske eventuellt Johan Israelsson med oss på länk. Ja, men titta, där dyker han upp. Hallå Johan! Hallå då grabbar, kul att få delta i den här fina sändningen. Ja, vi är så glada att du är med. Hur är läget? Oh, tack, det är bra. Börjar få sådär allsvensk abstinens, för det är mitt fokus och jag tycker det är roligt. Alltså, EM är all ära, men allsvenska nu är jag sugen på att sätta igång igen. Ja, berätta lite, vad gör du nu för tiden? Nu för tiden, jag tänkte på det nu innan jag skulle vara med här, hur länge sedan det var. Jag bodde i Kalmar, men det är 3,5 år sedan jag flyttade upp till Stockholm och arbetade primärt i en sportchefsroll i IFK Stocksund som ligger på division 2-nivå på herrsidan och ett damlag som är på väg upp och en ganska stor och fin ungdomsverksamhet. Jag ansvarar för all sport där, vilket är kul och lärorikt. Sen har jag ju fokus på allsvenskan när jag är med i programmet 352 som sänds en dag i veckan här på Dobb. Då. Så mycket fotboll i mitt liv fortsatt. Tränar du något lag längre? Nej, jag klev av från planen för dryga 2 år sedan. Så nu blir det bara liksom jobba vid sedan om planen. Sen är jag väldigt mycket på planen och kollar matcher och försöker hjälpa och stötta våra tränare. Lite som Jens Nilsson, som ni känner väldigt väl, är i Kalmar, kanske man kan säga lite grann sådär. Spelar du någonting fortfarande? Ja, men det gör jag. Jag la ju av mina dojer på hyllan som 26-27-åring. Jag värvade nu för något år sedan av David Fjell, sommarlänningen till FC Stamp. Så jag lirade i koncept där med massa gamla fina fotbollsspelare. Så det är kul. Några namn som vi känner till? Ja, men Enrico, gamla brassen i Djurgården. Han ser väldigt fin fortfarande. Marcus Johannesson på mittbacken. Oj. Ja, han kan nog gå in på en hyfsad nivå trots att den är över 40 bast. Men Olle Sarri har vi ju, fin vänsterback också. Stimmig. Ja, ganska. det är många sköna gubbar där. Vi har ju Andreas Treffenberg också. Ja. Efter Andreas Gustafsson innan, Kalmar-känning där, som fortfarande är lika arg och sådär på planen, men väldigt snäll utmattad. Vilket gäng. Om vi växlar över då till Kalmar FF. Jag antar att du har följt Kalmar FF under våren och försäsongen. Vad är din reflektion lite kort om Kalmar FF hittills? Nej, men som ni har varit inne på, Peter skriver ju bra, liksom, det är ju väldigt imponerande det man har gjort på väldigt kort tid. Kollar man bara på försäsongen så var ju jag ganska orolig. Jag tyckte inte det såg så fast bra ut som kanske Henrik ibland ville få det, att vi har saker på gång och sådär. Men han hade bevisligen rätt, för nu när allting landar på hyfsad plats så är det ju väldigt, väldigt många bra saker som då efter omgång 8 har
liksom var topp tycker jag. Så jätteimponerad. Och det är ju både det som händer på planen men också mycket som händer vid sidan om planen. Och jag kan ju bara nämna Jörgen som sportchef. Jag tycker man har haft svårt att träffa rätt i nyförvärv. Och det har man ju verkligen gjort nu, vilket har gett effekt direkt. Men det är framförallt kanske spelidén som sticker ut om man tittar bakåt i tiden. Att man har gjort en sån omstart och så kraftig och omstart och ändå lyckats landa det på så relativt kort tid. Ser du något annat lag i Allsvenskan nu som använder det här spelsättet på ungefär samma sätt som Kalmar FF och så tydligt? Ja, men som du säger, det är ju en stor förvandling mot föregående år bara då, när Nanne var chef där. Och man spelar med stor risk, vilket är en utmaning i sig. Men just specifikt tillbaka till frågan hur, om något annat lag gör det. Det är ju Degerfors som jag upplever vill göra det. Och så gjorde det väldigt, väldigt bra i fjolåret när de spelade Superettan. Men de har inte kommit upp i den nivån som de kanske vill och hoppas på i Allsvenskan. Men jag tycker Kalmar har spelat en fotboll som både då har visat sig vägvinnande men också som jag vet att föreningen vill att man ska utveckla sina spelare och utveckla spelet. Alltså det är en process här över tid som man vill liksom gnugga på i. Mm. Ser du några fallgropar i det här? Du pratar ju om hög risk, men det är väl också någonting som finns med i ekvationen när man pratar med Henrik, att vi tar den här risken för att kunna spela den här fotbollen och över tid då kanske bli mer effektiva i den sista tredjedelen som kanske är nästa steg man måste ta. Ja, nej men jag förstår väl min fotboll att ibland när vi spelar mitt lag, det är på två spelar lite på samma sätt som Henrik och Kalmar med väldigt hög risk i speluppbyggnad. Ibland så där, nu har mitt lag börjat dåligt så där, då blir det en stress. Men nu när Kalmar fått den här fina starten, då tror jag att man tror på det. Man bryr sig kanske inte om det händer ett par misstag i speluppbyggnaden. Och ju mer man tränar på det, ju mer man spelar i skarpt läge så kommer man bli bättre på det. Så det är klart att kalkylen finns att man kan släppa in mål. Men jag tror att när självförtroendet är så pass högt som det bör vara i laget om man har köpt in på idén så kommer det, man har råd att göra de här misstagen och få kosta lite grann. Men över tid och över 20-30 matcher tror jag att det kan bli väldigt, väldigt bra. Så den här starten har nog gjort att vad skönt, nu kan vi bara köra på än att det hade börjat med några förluster och några bolltapp här. Man tappade boll lite grann mot Djurgården här uppe i Stockholm under sommarledigheten. Men hur många situationer löser man inte och kommer förbi första pressen? Där Djurgården som är ett av Sveriges bästa lag just nu har jätteproblem att fånga in Kalmar FF i det här spelsättet. Mm. De testade lite ny speluppbyggnad som man kunde se kanske om man hade ögat med som blev jäkligt överraskande för Djurgården. Det såg man ju ganska tydligt. Men jag tänker också på det paradoxalt nog när man spelar med hög risk så har ju Kalmar FFs defensiv blivit mycket, mycket bättre. Man har alltså bara släppt in 7 mål så här långt och det är också, det är kanske en konsekvens av ett större bollinnehav också men självklart. Men man har ändå lyckats balansera upp det här väldigt bra så här långt tycker jag. Det tycker jag också, och framförallt om man kollar på statistiken för föregående år när man släpper in 49 mål. Som du säger, nu sitter man ett mål per match, knappt det. Och det tror jag att de trycker väldigt mycket på Henrik och sådär. När man tappar boll, att vara hyfsat rätt positionerade. Men framförallt den här direkta återövningen som jag vet att de jobbar väldigt hårt på. Så det är en kombination av det att de tillsammans med liksom, som vi är inne på, nyförvärv, de verkar ha hittat rätt med den här trean och så de ska stoppa upp. Där bak med Zäta som kom in sent och har gjort det fantastiskt bra. Och andra kompisar där bak. Men också att de fick ett par smällar på försången. Och vi pratade om Djurgården just. De var uppe och spelade mot Djurgården i Nyslandska cupen tror jag det var. Ja. Där åker de på det rejält. Där fick de nog lite där läropengar i rätt läge. Mm. Det är också Malmö borta. Det var det också några enkla misstag som gjorde att man torskade den matchen. Men samtidigt så tar man en vecka träning. Så går man ut och möter Hammarby. Och sköljer över dem i andra halvlek. Så att de verkar ha en stark tro på det man gör. Att man vågar fortsätta med samma sak. Ja, nej men precis. Och det är väl upp till tränaren, huvudtränaren Henrik. Att liksom banka in det hos killarna. Att det är detta sättet vi gör på det. Oavsett lite hur det går på kort sikt. Så är det rätt som kommer bära på längre sikt. Och han verkar ju ha fått med gruppen och teamet på detta. Hur tror du nu framöver så att säga, när det startar om här, hur lagen tänker när man ska möta Kalmar FF? För att de måste ju hitta på någonting för att inte hamna i det här läget där man bara får stå på egen planhalva och försvara sig hela tiden. Vad kommer man att hitta på? Vad tror du? Ja, men det är väl utmaningen då nu när man vet, när tränarna vet hur Kalmar oftast vill spela och sådär.
Det är frågan, hade jag varit motståndartränare så hade jag velat gå mycket högre på kameran och framförallt jobba mycket, mycket mer med man-man-inslag, man-man-markering då, för att just minimera spelalternativen. Men Kalmar blir så pass bra då på kort sikt som sagt, men sätta upp bollen och sätta tillbaka bollen att man kan ändå skaka av den där pressen eller spelarna har på sig. Men jag hade ju som motståndare gått upp och klivit mycket mer man-man då för att eliminera alternativen för Kalmars spel. Lite som Elfsborg gjorde. Hur, om man nu tar på sig supporterhatten här, när vi gick in i den här säsongen så var det ju nytt kontrakt som var gällde. Det var ju liksom tydligt att det var det som var målet. Nu känns det som att det kanske finns förhoppning om en annan placering. Hur långt kan Kalmar FF gå den här säsongen om du får spekulera? Nej, men kollar man på tabellen, det har gått 8 omgångar för de allra flesta lagen och väldigt färskt inpå. Nu har man, det är Varberg på bortaplan som är en liten skräckmatch tycker jag. Det är Häcken på hemmaplan med en ny demontränare från Norge som kommer in och ska styra upp det. Och det är AIK och Djurgården, så det är ju en tuff liksom omstart här. Så jag tror att man behöver vänta lite grann för att kanske se och gissa på vad man kan komma. Men fortsätter man med det här spelet och bättra på målskörden lite grann som ett litet bekymmer och man behöver göra lite mer mål. Då kan man ju tycker jag då ha en rimlig målsättning och en förhoppning att komma liksom i mitten av tabellen. Jag tror inte man över tid kan i år pusha mot toppplaceringarna, men mitten, och det gör ju att det blir en annan ro i liksom föreningen, ni som har varit med väldigt länge och sett att man kan bygga mer långsiktigt och hållbart istället för att göra snabba lösningar och panikvärvningar och sånt där. Sen är det väl också på tal om värvningar, vad händer i sommarfönstret som 8-15 juli, hur mycket kommer komma eller gå ut och komma in, för man behöver bygga på sin kassakista också. Så det är väl ett långt svar på en kort fråga, men mittenlag skulle jag säga då. Mm. Om du tittar på individnivå, vad tycker du sticker ut där? Jag tycker Jonathan Rings intåg, nygamla Ring in, liksom superb i många delar av det här spel som Kalmar FF vill spela. Jag tycker Kalle Gustafsson har lyft sig, det tycker väl alla. Jag tycker också, jag är alltid lite skeptisk till när lagen spelar med en fembackslinje. Alltså att wingbacksen i det här fallet då, Piotr och Ring, att det blir för baktungt. Men de har hittat roller där de har ett högt utgångsläge och man blir mer modeordet framåtlutad. Så det tycker jag har stuckit ut också. Plus stabiliteten i laget och i defensivt, att man släpper inte in så mycket mål. Plus givetvis nyförvärvet från Sundsvall som är oerhört viktig i det här spelet också, Oliver Berg. Mm. Ja. 2021 är året då vi pratar fotboll på riktigt tycker jag. Alltså det är mer analys, det är mer djupgående och jag tycker det är intressant. Jag tror att supportrarna runt om i Sverige läser mer om fotboll. Delar du den analysen, Johan, att det har blivit mer nördigt? Ja, men det gör jag definitivt. Jag skrev ju för Fotbollskanalen under dryga 2 års tid med just den här nördiga analysdelen, och jag märkte att det var ett väldigt stort intresse och folk hörde av sig alltså separat till mig och ville diskutera olika saker. Och tillbaka till 352, alltså fotbollsprogrammet som vi gör, där gjorde vi en liksom lag för lag analys inför säsongen med Andreas Benström som nu då jobbar i Hajduk Split, där vi kunde gå ner halvnördigt på detaljnivå. Det var mycket positiv feedback där, så jag tror att den allmänna fotbollssupporten som gillar allsvenskan har blivit mer sådär, vad är det som händer mer på plan, och har blivit bättre också att prata om. Ska vi skruva in lite på allsvenskan då? Ja, det i övrigt. Jag tänkte på 2 saker man skulle kunna ta upp. 8 omgångar och 4 lag har bytt tränare. Jag tror inte det har hänt förut om jag ska vara ärlig. Inte som jag kan minnas i varje fall. Nu finns det säkert lite olika anledningar till varför det sker så att säga. Men vad är dina intryck av att det här sker nu också snabbt? Ja, men väldigt förvånande för det första som du är inne på, Peter. Och min take på det hela är väl att det är ett tidigt sommaruppehåll då. Att efter omgång 8-9 för vissa lag, man tar ett break och ett längre break på grund av EM då. Då har man ju tid på sig att göra mycket förändringar, eller komma in snabbare i det innan omgång 9-10 ska börja spelas. Så det är väl sommarbreaket, plus att det är en enorm där vissa lag har presterat något enormt svagt, och då tänker jag främst på Häcken. Och nu fick de ju ut Andreas Alm rätt bra, att han kunde ta ett nytt uppdrag, men där behövdes nog en förändring. Likadant med Örebro som
som alltid vill vara på nionde plats. Liksom. De går jättetrögt. Så en kombination av att breaket kommer tidigt med vissa lag har underpresterat. Sen det som sticker ut mest är väl att Hammarby plockar bort Bilbon efter ett cupguld och föreningens andra guld och så gör samma sak som med Sören Kratz. Det är väl det som sticker ut och är lite oväntat för min del. Vad tror du är bakomliggande orsaker? Ja, det är väl lite internt. Man är om sig och kring sig att väldigt uppskattad ledare, väldigt duktig, men att det senaste halvåret har kanske inte varit. Ni pratar ju hemma och kan ha kravställning. Att det har varit lite manjana senaste halvåret i Bayern, så någonting behövdes göra. Och då tar man in en hårdnackad jugge som kommer att skrika hem en hel del poäng och det sköna Bayern. Och vi kan bara tänka oss hur mycket Bojanic kommer börja få jobba där nu. Oj. Men vi måste ju ta Göteborg också. Som valde att göra en helomvändning med Poja. Som landade så där. Man bytte ut honom och så tar man in Rolle Nilsson. 9 månader senare så är man inte nöjd med det heller. Så ska man göra en ny omkastning. Vad ser du för tecken där? Nej, men jag ser ett tecken på att man famlar efter någon form av identitet. Och jag har all respekt för hur svårt det är att jobba i en elitmiljö med påtryckningar både internt och externt. Men någonting handlar om en tydlighet att man ska köpa in på någonting och sen försöka jobba på rätt sätt över tid. Jag gillar ju det som Kim Bergstam sa hos oss i 352, att gör man rätt saker över tid så är chansen att man blir bäst. Den taken är rätt bra, det är mottot. Men i Göteborg, jag tycker att man inte riktigt har bestämt vad man vill, plus att man bytt väldigt mycket personal då, klubbchef, sportchef, tränare. Och sen står de här gamla hemvändarna och knackar på dörren som är äldre än mig, 35-36 år. Och jag tycker man ska ta hem Berg och kanske vänta. Men man har inte haft någon tydlig strategi och man har gjort snabba, kortsiktiga lösningar. Och sen tycker jag att man får ställa sig frågan till hur kan man gå från en spelfilosofi, ett ledarskap med Poja, till ett diametralt motsatt med Roland Nilsson. Det känns som att den rekryteringen, det fanns ingen tanke bakom det, mer än kanske att de här intressenterna hade för mycket att säga till om, som du säger, som är lite grann och pumpa in pengar. Då. Så kommer en ny klubbdirektör, Håkan Mill, som är pro Mikael Stare, och då gör man den switchen. Ja. Det är alltid högre upp någonstans. Ja, precis. Och tillbaka till Stare, kommer tillbaka, gjorde förvisso resultatmässigt bra där sist han var där, men då var man inte heller nöjda och bytte ut honom och sånt där. Så det är en märklig värld vi lever i här i fotbollsbranschen. Han blev tvåa och trea med Göteborg. Ja. Och ändå fick han inte vara kvar. Nej, det är hårda bud. Det är hårda bud. Du, en annan sak. Innan serien startade så pratade man väldigt tydligt om att den här allsvenskan skulle nu, från och med nu i stort sett skikta sig. 8 lag där, 8 lag där. 7 av de här lagen kan man väl identifiera ganska snabbt. Men lag 8 vet inte jag riktigt vad man har tänkt sig. Men tittar man nu på tabellen så är 6 av de här, om man säger då, 7 lagen som är topptippade är där uppe redan nu. Bortsett, och det är bara Häcken då som slirar sist. Kommer det att bli så, tror du, i framtiden att det blir en större skiktning i allsvenskan? Det trodde väl jag och vi också när vi sitter i det här veckoprogrammet och pratar om att det blir en polarisering med topp och botten och en tydlig uppdelning där. Men än så länge har väl, nu ser tabellen ut så, men det kommer ju överraskningar titt som tätt. Och jag som är lite mer romantisk och gillar allsvenskan för att den är ganska oförutsägbar, hoppas jag att vi ska ha ett IFK Norrköping 2015 som är inte tippad av någon, kan gå upp och vinna. Djurgården, när de vann, var ju också lite oväntat med nytt tränarteam. Och vi har Malmö FF med den här berömda 500 miljoners checken på banken. Liksom. Och de har också svårt att vinna år efter år och hitta den här. Vi är en stormakt i svensk fotboll, alltså att man tar första platsen varje år och går ut i Europa. Jag hoppas inte att det blir så tydlig uppdelning, men jag är rädd för det när klubbarna blir rikare och rikare här, de översta, och det kommer tv-pengar som kanske landar mer hos dem. Nu vet jag att det är ganska jämnt fördelat i för sig. Men jag hoppas inte det blir så, men det är mycket möjligt att det blir så. Omstart på söndag och Varberg borta. Ångest? Ja, men det är ju en ångestmatch. Jag vet att Henke
klarar inte av de matcherna Superb när han tränade Sirius. Då minns jag att han stod i intervjuer som jag satt och kollade på och var väldigt frustrerad och var arg för att det var en massa långbollar och det var en massa dueller. Nu tror jag att han har lärt sig men förberett sig för sig och laget på ett lite annat sätt. Och det ska bli intressant att se om man kan anpassa sig lite grann mot motståndaren. Och, ja, vi kanske måste slita här, som Djurgården gjorde när de gick upp varm mot Varberg. Det kom in bollar på bollar på bollar, men man nickade bort och man krigade. Det behöver Kalmar också göra. Och sen tar man då Häcken på hemmaplan. Och det kan faktiskt bli min första allsvensk match på plats. Så jag hoppas att jag kan komma till GFA då. Härligt. Du är så välkommen till GFA. Tack så mycket Johan för dina kloka och intressanta inspel. Och något säger mig att det här var inte sista gången. Nej, tack själv. Kul att vara med. Ni får hålla till om ni vill ha mer inspel framöver. Ja, definitivt. Ha en fortsatt trevlig dag. Tack samma. Hejdå. Hej. Du, vi fick sms av vår kommunikatör Henrik sent igår kväll med en massa slides. Alltså, så, kan ni gå igenom de här grejerna? Jag tittade lite kort på det. Vad var det vi fick? Vi ska lägga upp de här nu. Vi har fått en massa statistik på tal om det vi pratade om innan med Johan. Mm. Vad är det som händer med statistik? Ja, det händer väldigt mycket med statistik. Det var ju det du var lite inne på när du pratade med Johan där om att intresset för nörderi har ju ökat kraftigt. Det här har ju tidigare varit bara ett instrument för de som jobbar med fotbollen på det sättet. Nu har ju liksom folk fått upp ögonen för det här. Liksom. Och Kalmar FF publicerar ju också stats hela tiden på sin hemsida utifrån de allsvenska matcherna. Och sen får man ta för vad det är så att säga, men det är väl ändå ett bra underlag tror jag för hur man ska se på fotboll. Om man tittar på de här specifika sakerna då, så som vi har fått till oss skickade, så är det ju två saker man har tittat på. Det här är alltså antal rätt passningar i procent då. Och där hittar vi Kalmar FF på en ganska fin lista. Ja, det är inte kattpiss som man säger. Nej, tittar man på där Chateau från Frankrikes andra division så är det ju egentligen bara välkända, internationella toppklubbar. Och där finns Kalmar FF med som har en procent på 87,7 rätt passningar. Och det är väl en sak som är bra med det där. Det är ju att har man den här procenten, då börjar det för att man också kan ha bygga ett passningsspel som ger effekt längre fram i planen. Så jag tror väldigt mycket på att man använder det här också i pedagogiskt i träningsmiljön. Att man tittar på så här ser det ut för oss. När vi gör det här så blir det så här ute på planen. Och sen har vi också den här kanske som är lite intressantare då. Hur många passningar man har in i den sista tredjedelen som man alltid pratar om. Mm. Det är ju alltid där nästan som alla mål görs nu för tiden. Där finns också Kalmar med på listan. Med en ganska hög siffra igen då, och i konkurrens då med, ja, du ser den där listan, där är det ännu större klubbar. Mm. Och det intressanta är, det finns ingen annan nordisk förening, det finns ingen annan svensk förening med på den här listan. Det säger vi lite grann om vad Kalmar FF har gjort och vad man håller på med just nu, man försöker förändra sin fotboll. Statistik är statistik, så är det. Men man ska ju omsätta det här i någon praktisk handling ute på planen också. Och tittar man på prestationerna som Kalmar FF har gjort under de här 8 omgångarna, så har det ju varit otroligt imponerande. Jag tror man är väldigt missnöjd med att man inte tog 3 poäng mot Östersund i premiären, att man inte lyckades göra mål på Göteborg. De har haft 4 poäng till, de har varit uppe på 17, och man kan ju inte säga att man har haft tur heller i den tur i den andra änden, att man har liksom vunnit på någon skitmål eller någonting, utan man har ju vunnit de här matcherna på sina prestationer. Och jag tror att man blir stärkt av att se den här statistiken. Liksom. Det vi gör, det ger också betalt ute på planen. Jag tror det är jätteviktigt. Men om man kopplar de här siffrorna till EM då, att det är svårt att jämföra allsvensk fotboll såklart med landslagsfotboll. Men med Sverige som landslag har fått jättemycket kritik eller hamnat långt ner i de här tabellerna. Vad skulle du säga liksom, den stora skillnaden på spelfilosofin i Sverige kontra Kalmar FF? Ja, för det första så pratar vi om ett landslag här. Och det är ett mästerskap. Det betyder att man har väldigt lite tid att bygga en specifik spelidé på. Det är mycket lättare i en klubbmiljö där du har de tränar varje dag. Så att, men där har man ju bestämt sig helt enkelt för vad, det här är,
vad vi måste göra för att eventuellt ta oss vidare i gruppen och kanske ta oss vidare ytterligare ett steg i det här EM. Så att jag delar ju inte den synen. Jag skulle ju vilja se att vi vågade spela lite mer fotboll än vad vi har gjort med svenska landslaget. Man försökte ju Nations League, det gick så där och då övergav man det direkt. Istället för kanske att fortsätta bygga på det här nu när man får fram fler unga, kreativa fotbollsspelare. För det måste ju någonstans gå att kombinera ett bra försvarsspel med också kreativt offensivt spel i högre utsträckning. Så man slipper se matcher som mot Spanien. Jag hade svårt att glädja mig efter 0-0 när man liksom inte hade en passning till varandra på 2 meter. Man slog bara bort bollen. Och sen låg lågt. Det är ju jättelätt att ligga lågt och försvara sig. Lätt, men det är lättare i varje fall än att försöka odla. Och det tycker jag är lite tråkigt. För jag tycker ändå att på något sätt att vi borde ha möjlighet kanske att ta oss vidare från åttondelen. Kanske något steg till med de spelare vi har just nu. Men ja, det är en metod som Janne Andersson har valt och den får vi köpa. Och inte samma metod som Kalmar FF och Henrik Rydström som fortsätter vara ett utropstecken i fotbollssverige och nu också då i fotbollseuropa uppenbarligen. Det ska bli spännande att följa det här laget även i nästa fas i allsvenskan. En allsvenska då som är tillbaka till helgen och det är Varberg borta och det är publik på gång. Alltså det nu vänder det. Nu vänder det. Så är det. Hörrni, ett intressant mycket fotbollssnack blev det. Ja. Och det ska det ju vara. Det är det som är framtiden. Och det är så kul att ni tittar på oss och att ni fortsätter följa Kalmar FF. Och vi är tillbaka. Någon gång nästa vecka så kör vi ett nytt avsnitt. Och då får vi möjlighet att reflektera vad som händer mot Varberg. Och vad som händer. Va? Jag tror att det kan bli en småknepig match, men jag är helt övertygad om att lite som Johan var inne på att Henrik har lärt sig Varberg och att spelarna har fått bra med info innan. Det är klart att vi åker dit för att vinna. Absolut.